Välkommen hit, Randi. Tack för det. Det är väldigt hyggligt att bli inviterad till... alltid hyggligt att bli inviterad till Malmö. Och speciellt hyggligt att få snacka om teman som är centrala för ens egen forskning och samhället för övrigt. Det står på annonsen att föreläsningen ska föregå på svensk, men jag hoppas att det är okej att jag pratar norsk, för jag har framdeles inte lärt mig svensk perfekt. Så. Men si fra om det är något som är otydligt eller som jag bör omformulera, så det är ingen problem. Min PowerPoint är också på norsk, men jag har försökt att använda ord som är någorlunda identiska på svensk, så jag hoppas det går bra. Och Vanja har gjort en god jobb med att översätta ingressen till artikeln till svensk, så där är huvudpoängen uppsummert. Tack för det, Vanja. Jag ska starta och med att säga lite om begreppet mikroaggression, som kanske en del av er känner till, men som också är lite ja, det är inte helt inarbetat i den offentliga och fagliga diskussionen, så det kan vara lite, kanske lite nyttigt att se lite närmare på begreppet för vi då efter denna genomgången tar en diskussion. Och jag har försökt att finna fram till några exempel från senare tids debatter i ja, internationellt för det mesta, så vi kan förhoppningsvis knyta an till det jag säger om mikroaggression. Så då startar jag med och säga väldigt kort om vad begreppet upprinnelig var utvecklat för att säga något om. Det var kombinerat handlingar och yttringar, alltså verbala och nonverbala uttryck som utpekar och knyter personer till stereotypa uppfattningar. Och då snackar vi om sociala markörer som etnicitet, ras, kön eller genus, sexualitet och ja, klass, andra sociala skiljelinjer. Och det som är centralt och eller det som är viktigt att understryka, det är att mikroaggression alltid knyter sig till etablerade sociala hierarkier. Så det är inte vilken som helst aggressioner vi snackar om, det är alltså den formen för handling och den typ av yttringar som markerar ett socialt hierarki. Och då kan vi också se vad det inte handlar om. Det handlar alltså inte om villkorliga olikheter, som för exempel klädstil och dialekt eller andra villkorliga kännetecken. Men alltså om etablerade stereotypier, och dessa föreställningarna är ofta etablerat genom lång tid, alltså historiskt etablerat. Och det betyder i sin tur att vi tar den för gitt, att det är ting vi inte vanligtvis tänker igenom eller är reflekterat i förhåll till i vardagen. Och begreppet blev först använt för att beskriva rasbaserad olikhet. Rasbaserade förolämpningar, men är senare utvidgat till att också omfatta markering av könsskillnader och sexuell orientering, och till en viss i en viss utsträckning också klasskillnader. Och som sagt så är det ofta detta sker ofta omedvetet, eller det sker utan intention, denna typ av handling och yttring. Så
Så det er eksempler er da det å stirre på noen som er markert som forskjellig, møte noen med skepsis eller mistenkeliggjøre visse mennesker. Eller det er ofte snakk om bemerkninger som får mottakeren til å kjenne seg marginalisert. Så det er en form for diskriminering som ikke er tydelig, som ikke er oppe i dagen, men som gjør at kvinner og menn og minoritetspersoner av ulike slag har ulike forutsetninger eller muligheter i samfunnet. Her et eksempel fra min egen hverdag. Jeg var på et forskningslederkurs i regi av Universitetet i Bergen. Og der var det en mannlig professor som var invitert til å snakke om sin forskergruppe. Han hadde et stort prosjekt som omfattet mange, som involverte mange forskere fra internasjonale forskere så vel som nasjonale. Så han hadde en PowerPoint der han... Nei, vent litt. Nå er jeg litt forut for meg selv. Dette er først et annet eksempel. Sorry. Dette er et mindre eksempel på en... Det er også fra universitetet. Det er også en selvopplevd situasjon. Så jeg kommer tilbake til han med forskergruppen. Men dette var en annen mannlig kollega som jeg overhørte. Og det er vel en form for bemerkning, en form for ytring som flere kan kjenne seg igjen i. Denne her tilsynelatende positive omtalen, begeistrede bemerkningen om at ja, da får vi endelig noe pent å se på her når det offentliggjøres at det skal komme en ny kvinnelig medarbeider. Og det, når man sitter i en sånn situasjon flere sammen og man hører denne type kommentarer, så er det ofte så blir man usikker. Hvordan skal vi reagere? Skal vi reagere i det hele tatt? Om vi reagerer, hva skjer da? Så en typisk mikroaggresjonssituasjon, den er sånn at vi blir usikre på om er det noe galt i det han sier, eller vedkommende sier. Bør vi reagere? Bør vi si noe om vi reagerer? Hva er da konsekvensen av at vi reagerer? Så vi må gjøre alle disse avveiningene, disse refleksjonene. Og det som ofte er resultatet er jo at man ikke reagerer i det hele tatt, men da vet man jo at denne formen for ytringer og handlinger kan fortsette ubemerket. Så det er alltid, mikroaggresjon er alltid forbundet med et dilemma. Og det er alltid en risiko for involvert for de som sier fra. Og kanskje særlig i denne situasjonen der det er et stort flertall av menn som kanskje aldri selv har lagt merke til eller vært involvert i eller vært mottaker av denne type kommentarer selv, så blir man fort sett på som kverulant eller aggressiv feminist eller en som ikke har humor, eller, ja. Men det skal jeg også komme litt tilbake til, dette med problematisering av mikroaggresjon. Ta med dette fra et eksempel fra nyere tid, en overskrift fra The Guardian som også er i samme sjanger, altså en tilsynelatende positiv kommentar, veldig kort bemerkning, nice dress, og da
Og da kommer dette opp, dette spørsmålet, hvordan skal jeg reagere? Vil det å klage på bemerkningen, vil jeg da fremstå som, som et snøflak? Altså oversensitiv. Så denne typen objektiverende kommentarer der markøren selv ikke, altså markøren implisitt, den ikke uttalt, gjør at det veldig vanskelig å reagere, men også at for dem som mottagere av, eller den som som blir objektivert, så det så det veldig ofte etterfulgt av en følelse av å bli degradert i en situasjon. Altså at man som kollega blir redusert til et kjønnsobjekt, eller at man i alle fall ikke får framstå som like kompetent eller like viktig, like med like stor autoritet som ens kollegaer som ytrer disse så kommer med disse replikkene, uberoende på om disse replikkene positive eller negative. Så det også snakk om hverdagslige, ofte automatiserte forolempninger som markerer et underordningsforhold, selv om markørene ikke eksplisitt nevnes. Man behøver ikke uttale ordet kjønn, eller kvinne, eller seksualitet, eller man oftest så ligger det implisitt. Og det gjør at vi må skille mellom mikroaggresjon og andre mer intensjonelle ytringer og handlinger. Så til forskjell, eller til skillnad derfra, hatefulle ytringer og voldshandlinger motivert av rasisme, misogyni, homofobi, islamofobi, klassehat og så videre, så viser altså mikroaggresjon til de mer subtile formene for undertrykkelse. Og det derfor vi behøver et begrep om mikroaggresjon, nettopp, altså presis av den grunn at disse ydmykelsene eller disse forlempningene ikke tydelige, ikke intensjonelle. Ja, det er både og, men altså, man kan si at det vil alltid, mikroaggresjon vil alltid kreve et publikum. Så om man sier at da får vi endelig noe pent å se på her, så det til et publikum, og det kan, og det vil, der vil det være kanskje ulike kjønn, ulike personer til stede, som da vil få bekreftet en stereotypi. Og man kan jo i mange tilfeller, så får man jo behov for å si fra, selv når man sier noe, en kollega eller noen sier noe generelt om kvinnelige ansatte, så får man behov for å si fra, selv om det ikke er personlig kommentar, så får man behov for å korrigere. Så det behøver ikke være en-til-en relasjon, det kan være generelle kommentarer, men det vil alltid være et publikum. Og således er det alltid noen som mottagere, og som da vil kanskje oppleve det som indirekte, en indirekte ydmykelse eller forolempning. Og det kan selvfølgelig også være menn, altså det kan være i dette tilfellet andre menn i staben som også kan reagere, men som har problemer med å si ifra.
Så det store spørsmålet da, hva problemet? Og det kan jo tolkes på to måter. Den ene jo da analytisk, akademisk, begrepsmessig, hva mikroaggresjon? Og den andre meningen med dette spørsmålet empirisk, for det denne reaksjonen man ofte møter. Så hva problemet? For det ikke alltid tydelig hva problemet for dem som ikke selv opplever at det et problem. Så hva problemet? Ofte reaksjonen. Om man sier fra. For man opplever jo oftest at i alle fall den som ytrer eller som handler i form av mikroaggresjon, at den selv ikke opplever at dette et problem. Og det gjør jo at det ekstra vanskelig å påpeke problemet. For det typisk at de utløsende bemerkningene av handlingene oppfattes som lite betydningsfulle eller trivielle, og at årsaken til den konflikten som oppstår om man reagerer, den tillegges da den som reagerer. Så det du som problemet. Det du som skaper problemet om du sier fra. Så den som velger å ta opp problemet, den oppfattes gjerne da som overfølsom, som oversensitiv. Den oppfattes kanskje som paranoid eller hysterisk. Ja, vi kan nevne flere lignende termer som sikkert mange av dere har eksempler på. Men det i alle fall den som tar opp problemet som blir sett på som årsaken til at det oppstår en ubehagelig situasjon. Og det ofte etterfulgt av en beskyldning om å være politisk korrekt. Om man reagerer, så får man veldig ofte stemple politisk korrekt. Politisk korrekt feminist eller politisk korrekt antirasist, som alltid skal problematisere rase og kjønn. Jeg har bare en fråga där det här, vem är det som vänder det? Är det den personen som utför så att säga mikroaggressionen eller är det publiken du menar som så att säga gör bedömningen? Ja, det är bägge delar. Det är bägge delar. Ja. Oftast är det oftast är det ett större publikum. Om man är i en föreläsningssal eller om man är i en debatt, en offentlig debatt eller i ett pauserum, så är det ofta ett publikum och då är det många som vill reagera med och tänka eller se si att ja, detta är ett uttryck för politisk korrekthet. Och det är negativt. Politisk korrekthet retoriken är ju som ni vet en effektiv måte, et effektivt sett å stoppe enhver debatt om tematikken. Det et retorisk knep som ofte anvendes for å stoppe en videre problematisering av det som skjer. Dette et sitat, oversatt sitat fra Sara Ahmed, som har skrevet om dette flere steder, men kanskje framfor alt i boken Being Included, som handler om mangfoldspolitikk på universiteter i Storbritannia og Australia, som veldig relevant her. Så jeg tok med et sitat fra den boken, Being Included. Når søkelyset rettes mot den som reiser pekfingeren, snarere enn mot problemet den ønsker å sette fingeren på, er det umulig å ta opp problemet uten å forsterke problemet.
Så det viser til den mekanismen jeg forklarte om at det du som blir tilskrevet problemet om du tar opp, om du setter fingeren på mikroaggression. Så det ganske vanskelig, om ikke umulig, å bevise at mikroaggression et problem. For det ingen handlinger eller ytringer som i seg mikroaggression. Så det finns ingen klar definition. Dette mikroaggression, dette ikke mikroaggression. Dette jo uformelle mekanismer, så det ikke lovregulert. Det ikke en del av den formelle diskrimineringslovgivningen. Så det en form for uformell makt, uformell markering av underordning, som gjør at man aldri kan bevise at noe problematisk har funnet sted. Og det ofte også subjektivt. Man må, som jeg sa innledningsvis, man må vurdere, det jeg som har overreagert? Det jeg som oversensitiv? Skal jeg si fra? Hva konsekvensene? Om jeg ikke sier fra, vil da disse maktmekanismene kunne fortsette i på min arbeidsplass, på mitt universitet? Så det man kan ikke bevise det på noen som helst rasjonell måte, og i alle fall ikke i forhold til eksisterende lovverk. Men og om noen skulle si til meg hvilken snygg kjole jeg har, så og jeg tykker men hva trevlig det var, medan du tykker men det der var jo mikroaggression, hva det da? Ja, så det situasjonen som avgjør, og noen vil, altså du kan kanskje si at ja, men dette var jo en hyggelig, et hyggelig kompliment, dette var jo en trivelig kommentar. Jeg vil kanskje være tilhører, observatør, og si, ja, men det der var jo mikroaggression. For meg var det mikroaggression, for deg var det ikke mikroaggression. Men for meg var det en objektivering av en annen kvinne. Min poeng at omedvetenheten ligger vel også hos nej, om jag tycker att så att det kan ju vara en mikroaggression även om jag inte upplever det som sådan. Andra kan uppleva det som är till stede. Men om du är alene i ett rum och en kollega säger till dig fin kjole och du inte upplever det som problem, ja men då är det okej, då är det ingen problem. For det alltid beroende på situasjonen eller på sammenhengen. Så det subjektivt. Men det også viktig å understreke at det ikke subjektivt i enhver forstand, for det alltid relatert til etablerte sosiale skillelinjer. Du sa det här med publiken, så tänkte jag att den där kommentaren beror på om det nu faktiskt är en komplimang eller inte. Då är kanske kommunikationen riktad till den personen och inte till publiken liksom. Och att man kan på något sätt få en känsla för vem är det som tilltalar detta. Ja, och det gör det kanske extra komplicerat. För man blandar sig in i en annan anliggande. Men det dilemma har man ju också om man är vittne till rasism på gatan. Skall man blanda sig in eller skall man inte? För det uppfattas som en situation som är isolerad från dig. Så om man blandar sig in så vill det vara i solidaritet. Ja. Beroende på vad man själv, hur man själv är markerad. Om jag tycker något som att du pratar från ett vitt perspektiv, att du bara kan säga ifrån
i ett rasistiskt sammanhang av solidaritet, inte för att det faktiskt är något som drabbar dig. Ja, det också, men det vill ju vara solidaritet då också. Med en annan människa visserligen, men det, liksom, det här är en sak som jag funderar på när jag pratar om att det är omöjligt att bevisa. Jag tänker att en hyfsat enkel diskursanalys skulle ändå visa att det är inte omöjligt, för att alla de här kommentarerna ska följa med rasistiska diskurser, med patriarkala diskurser, och det påverkar hela samhället, så att det liksom är typ bullshit att det inte skulle påverka någon, särskilt när det är flera som lyssnar. Liksom. Mm. Ja. På det sättet tycker jag inte att man kan säga att det är omöjligt att bevisa. Nej, alltså det är omöjligt att bevisa i en rättslig förstand och ja, i en absolut objektiv förstand. Och så nu pratar jag mest om bevis här som en, som det att lägga fram bevis för någon som ska autorisera att detta är galt. Ja, och väldigt ofta så är diskursanalys något som är långt ifrån de vardagsliga situationerna där man upplever mikroaggression. Men det är klart, jag säger ju detta för att vi på universitetet ska bli mer uppmärksam på denna formen för denna typen mekanismer, och att det är möjligt att bevisa det, men då på andra premisser och andra villkor än de formella. Så en diskursanalys är en måte att få fram att detta är problematiskt. Men du säger inte att en diskursanalys i varje givet tillfälle köps av publiken? Så, nej, inte där och då, men om man levererar in en klage, om man ser att jag har blivit förolämpad av en kollega eller medstudenter, så kan man lägga fram en form för bevis på vad som hände, och så får man då, blir det upp till de ansvariga att avgöra om detta är ett problem eller inte. Men då må man sannsynliggöra att detta är relaterat till etablerat social skiljelinje och att detta är ett problem för en kollega eller en student som känner sig underlägen. Som känner sig marginaliserat och så vidare. Så det är möjligt att bevisa på en uformell basis, men då pratar vi sällan om bevis, då pratar vi om mer en problematisering. Och det är på alla måter möjligt att problematisera. Det må understrykas att detta kan problematiseras och det bör problematiseras i större grad än det vi i större omfang än det som vanligtvis sker. Och då må man också beskrivas, då må man redogöra för sammanhängen det skedde. Hur var sammanhängen? Är det ting som tyder på att sammanhängen var ägnet till att markera en underordning? Ja, så. Men i alla tillfällen så är det offeret eller de som är på mottagarsidan som må föra bevis eller må problematisera mikroaggression och motbevisa stereotypier. Men ofta så föregår det genom att man må hävda sig starkare, man må visa att man är bättre fagligt kvalificerad ofta än sina kollegor, eller att man må jobba hårdare för att få den samma statusen. Är det okej om jag bara hoppar tillbaka till det resonemanget ni hade? Det tog ett par tänkar. Jag funderar lite grann, och jag jobbar som chef här på universitetet, och jag tänker att om någon kommer att berätta för mig, nu tänker jag, nu är jurist, expert på diskriminering, jag jobbar för diskrimineringsombudsmannen och så, människorättsforskare, så ni vet varför jag säger detta. Men jag tänker att om någon kommer och säger till mig att jag upplever denna mikroaggression kopplat till någon av diskrimineringsgrunderna,
då skulle jag, vi jobbar i lika gruppen, du och Frida till exempel, då skulle jag tänka att detta är ju en risk för diskriminering. Om det här är en attityd som finns på den här arbetsplatsen där det får passera, då ska jag tycka att det var ganska allvarligt. Då ska jag tänka, då säger faktiskt diskrimineringslagen att jag måste se till att det finns inga risker för diskriminering på den här arbetsplatsen. Och då måste jag handla. Och då är det inte så väsentligt om det finns en bevisläge eller någonting sånt, utan jag måste ta den indikationen på allvar och göra någonting, undersöka hur det ser ut i den här gruppen. Så, på större skala, kanske undervisningsmoment eller vad nu det kan vara för någonting. Så jag tänker att det finns ändå en lagstiftning som säger att stereotyper och attityder som innebär risk för diskriminering, det måste vi som arbetsgivare få bort härifrån. Ja. Och från studenternas verklighet också. Sen att jag bara ville slänga in det här, ja. För att det finns verktyg och vi men då, är rätt att kräva att vi ska agera. Ja. Ja, men det er bra at du understreker det, for det er ikke fullstendig isolert fra diskrimineringsloven, men det er likevel mer en form for en forebygging. Ja. Og det er fantastisk, jeg kjenner jo igjen alt det du sier fra arbeidsmiljøen. Det forekommer jo titt som tett denne typen av mikroaggression, men det er også del av en kultur som finns. Ja, ja. Samtidigt som det kommer, jag kommer till min... till en kanske inte så medveten chef, och jag känner mig kränkt. Han sa att jag har en snygg klänning. Den inte så medvetna chefen skulle jag med lilla gumman. Alltså det var ju väl en trevlig komplimang. Alltså det... Så kan det vara. Ja. Och så kan det vara. Precis. Men det är inte riktigt. Nej, väldigt ofta så är det... Väldigt ofta så är det det som är resultatet snarare än det du skisserar som problematisering. Ja, ja. Jag tänker också om man lite kvinnligt, skulle det få samma konsekvenser om det är kvinnor som komplimerar andra kvinnor i, om jag tänker en diskrimineringsdiskurs? Vad tror du? Alltså hur placerar det sig? Nej, jag tror att det vill skapa lite förvirring. Att man kanske blir extra osäker på om detta är ett problem. Men vi måste ju också då ta in sammanhangen. Vilka sammanhang är detta sagt i? Är det ägnet till att markera underordning? Och om det är det, så ja, då är det ett problem. Och det kan vara som din kommentar, en lilla gubbe, det är ju en trevlig kommentar. Så en kvinnlig chef kan också komma med den responsen. För ingen är ju vaccinerad mot denne, alla är ju en del av ett samfund där det är etablerat samhällshierarkier. Så det är ingen grund till att tro att någon är vaccinerad mot mikroaggression eller yttre denna form för bemärkningar. Så det kan komma från många håll, men som sagt, det är sammanhängen som avgör om det är en markering av en underordning som föregår. Det är bara det. Ja, men då bygger vi upp den här frågan om en kvinna säger till en man, för att jag fick själv en komplimang för en snygg i förra veckan av en kvinnlig kollega. Och då, om vi nu förutsätter att vi lever i ett patriarkalt samhälle och det tolkas på ett sätt om en man säger det till en kvinna, men en kvinna det tolkas på ett annat sätt om en kvinna säger det till en man. Då blir det mycket diskussion om klänningar och hot och så här, men det blir i alla fall, det blir lite problematiskt, för samtidigt som man problematiserar det här så behåller man samtidigt de här strukturerna. Ja. För som nu säger att jag tog inte illa upp när den här kvinnliga kollegan sa detta till mig. Ja. Och då jag kunna säga samma sak tillbaka utan att upprätthålla någon slags könsstruktur, utan tvärtom snarare. I ditt tillfälle så kunde man ha problematiserat situationen som, alltså varför säger du det till mig och varför är det ingen problem? Varför uppfattar du det inte som ett problem? Så man kan, så selv om man uppfattar det som okej,
det var ingen markering av underordning, så kan man likevel problematisere den formen for kommentarer i en kjønnsdynamikk, i en, for eksempel å problematisere heteronormativitet, som er implicit i, ofte i denne formen for, altså at man gir komplimenter til noen som får komplimenter på ut, hvordan man ser ut, altså utseende. Jeg bare litt følge der, for det er veldig problematisk, tycker jeg, i det her med klädningsdiskussionen. Mm. For mig är det en väldig skillnad att om någon kommenterar min kropp eller om man kommenterar mitt utseende. För det är två ganska olika saker för ja. Mig. Ja. Och det är saker jag kan påverka på ett visst sätt, det är saker jag, ja. Vissa saker kan man påverka, vissa saker kan man inte påverka. Ja. Så därför blir det här exemplet blir lite konstigt på det viset jämfört med att kommentera vad vet jag, kroppsvikt. Ja. Men om den kollegan sa ja, fin skjorte, så er det jo stor sjanse for at det var bare en kommentar til din skjorte og ingen objektivering av deg som mann eller som kjønnsobjekt. Ja. Jeg tenker at det handler litt mye om hvilket sammenheng i seg, som du er inne på innen. Derfor er denne kommentaren, så står jeg liksom og argumenterer for min forskning og ser ja. Ja. Och då kan ju riskera att fatta fattningen och då är det ju något åt det hållet. Ja. Men man hissar och väntar på att man ska göra något annat liksom om man ska gå för bra. Och, ja, så kanske man kan ge en komplimang och det är helt okej. Okay. Ja. Och det handlar om en komplimang eller ja. Något annat. Ja, ja. Men det är en debatt om någonting utifrån vad är rätt och fel utifrån någonting som är viktigt. Ja. Och så får jag höra helt enkelt. Ja. Mm. Ja. Jag tror Vanja, du ville säga något. Att jag tänkte om man ser det ur intersektionellt perspektiv så kan det, alltså det kan det inte så att kvinnor är mer vaccinerade från maktordningar för att man inte analyserar, det kan handla om vithetsnormer som genomsyras i relationen, så att hela heteronormativiteten eller föreställningar om könsskådningen, hur män och kvinnor ska vara klädda. Och där kommentaren handlar egentligen om avvikelse från uppträdande, liksom normerade uppträdande. Så det är liksom man får fundera vad det här implicerar. Så min kollega som blir bemött lilla flicka och blir överraskad av en annan kvinnlig som hon skulle hålla föreläsning. Ålder blev ifrågasatt, hennes klädstil i relation till akademiker av en annan kvinna. Ja. Att, alltså flera maktordningar som samverkar in det här presentationen och sen oj, är du så där? Mm. Är du så ung? Mm. Ja. Jag ska bara säga det här med sammanhanget är också viktigt, men den som upplever mikroaggression dagligen kommer ju fatta vad det är mikroaggression, för att det är inte den enskilda incident som var finklädning som är det som kännetecknar mikroaggression, utan det är ju konstant upplevelse att bli till, alltså sagt eller få kommentarer. Så att jag tycker det är viktigt också att, ja, som du sa, intersektionalitet, att få det. Jag själv upplever ju många sådana mellan kvinnor för att jag inte vill. Och det är ju uppenbart för mig, men kanske inte för den andra som säger saker. Och då tycker jag det är viktigt att man tar upp den. Varför tyckte du det var roligt? Ja, ja. Ja, det kommer ofte i form av humor at ska, ja, det var jo, intentionen var jo at det skulle være humor, men humor er jo veldig ekskluderende, som vi vet. Ja, nu, jeg tenkte igjen på det her med kommunikationsnivå, for om det, altså, aggressivitet har jo noen slags riktning eller en intention om skada på noen slags nivå. Och då tänker jag att då måste ju den skadeeffekten uppnås på något sätt. Så det måste ju funka
Och det är väl då det blir farligt, tänker jag, när publiken eller den, alltså, när man så att säga går in i det förminskande som det handlar om. Man funkar inte, så att säga, om ingen reagerar på det. Då kommer ju inte den typen av liksom, kommentarer eller vad man ska säga. Då kommer ju inte den typen av nedsättning att reagera på det sättet, så att säga. Ja, alltså den, jag tror den kommer till att fungera, men kanske på ett lite annat sätt än om den tas upp som ett problem. Men jag tror den är effektiv så länge där någon som känner på vad som sker, som har en upplevelse av att okej, här är det en avautorisering. Här är det en marginalisering. Ja. Så den har nog en effekt. Men det du säger om aggression är intressant också, för det är många som har kritiserat begreppet mikroaggression för varför snackar vi om aggression här när det inte finns motivation eller intention? Det är kanske inte det allra bästa begrepp i världen, för man kan missuppfatta vad det då handlar om. Man kan kanske automatiskt tänka att aggression hänger samman med intention. Så man kunde kanske använt ett annat begrepp, men nu är det där det begreppet som är etablerat för att problematisera den formen för mekanismer. Så då må vi kanske bara förhålla oss till det begreppet. Ja. Jag känner mig ju jätteglad över det här ordet. Jag har också funderat över aggression där, men jag tänker att om man sätter det i någon sorts relation, att det finns mikroaggression, så finns det risk för diskriminering. Nu tänker jag som jurist här. Risk för diskriminering, hatbrottet och sen folkmordet. Alltså mental utplåning av människor och fysisk utplåning av människor. Så är det ju en kedja i en sorts aggression, som ju används runt om i världen i på olika sätt, men den här mikroaggressionen också är ett sätt att trycka till och göra det omöjligt att vara på ett visst sätt som har med oss som människor att göra. Så jag tänker att det är ett ganska allvarligt egentligen, ja, att det förekommer, och att det förekommer i rummet är det är förorenande utifrån någon sorts människovärde egentligen i rummet. Ja. Oavsett motståndare och avsikt och vad nu är. Så ja. När man pratar om kläder när jag sitter på ett ledningsmöte, vilka fina kläder ni har, ni har alla svarta kläder, så känner jag att jag vill inte delta, jag vill inte bli den här personen som det sägs att jag ska vara här, jag vill inte bli reducerad, och det blir en energiförlust och jag blir upptagen av det i rummet på ett sätt som jag inte vill när jag är på arbetsplatsen. Jag tycker att det är allvarligt att bli objektiviserad på det viset, och det är synligen allvarligt sett ur människors perspektiv också. Ja, men det är alltså uformella normer och konventioner, så mikroaggressionsbegreppet passar gott in i en normkritisk ramme, så att man när man problematiserar mikroaggression, så problematiserar man dominerande normer i samhället, och de är ofta outtalt eller som regel outtalt, och handlingar som kvalificerar som mikroaggression, de är ofta automatiserat, så man tänker inte igenom det, och därför är det heller ikke åpenbart at det er et problem. Så det er reproduksjon av normer, og det er ofte en taus reproduksjon, eller ikke en taus, for det er jo en form av ytringer ofte, men det er en mer en umedviten reproduksjon. Ja, så dette er jo mekanismer da som leder til at noen må gjøre en bedre jobb for å få den samme autoriteten eller statusen som andre får automatisk. Og nå kommer jeg til det eksempelet som jeg begynte på i tidligere. For dette er da en selvopplevd situasjon der jeg var på dette kurset for i forskningsledelse, og han som gav en av presentasjonene hadde en PowerPoint med et foto av sin forskergruppe, og så kom denne kommentaren, som dere kan se.
är det en betydlig andel utlänningar i gruppen. Och som dere också kan se så är det en god blandning av senior och junior forskare i forskargruppen. Och då satt vi där som dere en gäng samma som här. Och ingen sa något. Och jag är lite osäker på om det var på grund av att ingen reagerade, att det var helt uproblematiskt, att alla uppfattade det som helt uproblematiskt, eller om det var en del som satt och funderade, ska jag siffra, vad sker om jag siffra? Jag var en av de som satt och funderade, vad ska jag siffra nu? Vad sker? Jag avbryter hans inlägg, jag avbryter formålet med diskussion, det blir uppfattat som ett sidespor, en avledningsmanöver. Jag är känd för att vara feminist och könsforskare, vad vill det betyda i den sammanhangen? Jag må alltid problematisera kön och stereotypier, och jag tillägger jag minoritetsforskare, och det vill ju också inte i alla sammanhanger framstå som legitimt. Ja. På universitetet. Så jag sa ingenting. Jag lot det passera. Jag vurderade att omkostningarna var för stora. Men så klarte jag inte att låta det helt ligga, så jag tog det fram när jag skulle skriva om mikrorevision. Så tänkte jag, okej, då ska jag i alla fall ta det fram som ett exempel för att illustrera problemet. Så för det som är problemet är ju i detta tillfälle att den vita manliga medelålderna professorn som inte själv är sannolikt någon gång har blivit satt i en objektiverande eller exotifierande position, han sätter automatiskt och implicit likhets tegn mellan norsk och vit, och i tillägg så antyder han att det är fullt möjligt att avgöra om någon är senior eller junior i rang vid att se på ett foto. Och där kommer ju också klassmarkörer in och ålder i tillägg till vitheten som är centralt i den första delen av exemplet. Och själv så blir jag ofta uppfattad som mer junior i rang än det jag är på grund av min stil, för jag har kanske i mindre grad än många kollegor en normativ framtoning i måten jag både klär mig på och måten jag är på som professor. Så jag upplever väldigt sällan att jag får en automatisk auktoritet. Jag uppfattar ofta att jag måste understreka att jag har den fagliga auktoriteten jag har. Och då får jag ofta då en upplevelse av att jag insisterar, att jag är insisterande. Så det igen så är det problemet med mig när jag försöker att problematisera dessa uformella maktmekanismer. Ja. Det här tycker jag var en jättebra övning för mig själv. För när man ser det första resultatet så tänker jag så här. Ja, jag fattar att något är fel, men jag kan inte riktigt identifiera vad som är problemet. Alltså jag förstår, ja, man är ju här av en anledning, så man förstår ju vad det liksom är tänkt. Och sen så läser man förklaring, eller din analys liksom. Och så bara, ja, det är klart att det är så. Men det är, man är själv så liksom i en del, i den kontexten som man själv inte kan se det i det exempel. Men det som jag funderar på, och nu vill jag inte liksom säga att det inte är så, för det är inte det, är så här man gör alltid när man pratar med, att man hittar något annat exempel eller förklarar det på annat sätt. Det är inte det jag vill, men jag funderar på, den här personen hade ju någon form av kännedom om den gruppen. Alltså det var, han ingick i en forskargrupp som han visste var
personer från olika länder eller kulturer, vad det nu kan vara. Och han visste också att det fanns seniora och junior. Så att den här kommentaren, det är klart att kommentaren som riktas mot en bild är ju en sak. Men jag tänker att den också riktar sig mot någon form av konkret erfarenhet som faktiskt är där. Sen kan man ju tycka att det är kanske dumt att tänka att det är uppvärlden i junior och senior eller norsk eller icke-norsk. Det är ju en annan problematik, tänker jag. Men ja, jag bara tänkte på att det är kopplat, det de pratar är kopplat till någon form av egen erfarenhet. Han sa inte att den där som är 22 är junior och den som är 55 är senior. Alltså det fanns någonting i det som gjorde det lite mer komplext. Ja, för mig. Och det är komplext, för han vet ju nöjaktigt vem som är senior och junior och vem som är norska och icke-norska. Men ni ser inte det som... Men i kommunikationen av detta så är det en bekräftelse på stereotypier. Mm. När han presenterar det, som dere alla kan se. Det må vara åpenbart för dere alla att den som är mörk i huden är icke-norsk. Alltså det kan ju alla se. Så det er det som er problematisk. Det er ikke hans... Altså, han har jo rett i... altså, han vet jo nøyaktig hvem som har hvilken status. Men det er kommunikasjonen av... Han spiller på stereotypier. Hans kommentarer er en bekreftelse av etablerte normer og stereotyper och uppfattningar. Det finns flera exempel när man har gjort en analys av läroböcker i skolan eller journalistiska undersökningar och representationer som är fyllda med klassifieringar och stereotyper utifrån relation, invandrarskap, arbetslöshet och så vidare. Och det är något av det samma som Sara Ahmed skriver om. Den Being Included-boken, den innehåller många exempel som ligger på detta. Denna formen för stereotype framställningar av, alltså man antar att det som är mörk i huden är en del av rengöringspersonal eller sekretär eller någon med mindre kvalifikationer än de vita som lever upp till normen för den akademiska normen. Så en annan betegnelse på denna mekanismen är infantilisering. Där kvinnor och minoritetspersoner antas vara underordnat eller mer junior i rang än de faktiskt är. Och här ligger det ofta en antagelse då om manglande kompetens, att man en mangel, en form för mangel på egenskaper som ska till intelligens för att utföra jobben optimalt. Ett annat exempel på ett norskt universitet det är en rapport från Universitetet i Oslo som beskriver som framhäver den detta exempel där typiskt att män hjälper kvinnor med praktiska uppgifter, för exempel med IT, som en form för höflighet. Samtidigt så må man då understreka att dessa handlingar underkänner kvinnors erfaring eller kompetens med IT och signaliserar lavere förväntningar till kvinnor när det gäller IT-kompetens. Men det är också en form för höflighet, en automatiserad höflighet, en vilja till att hjälpa, till att assistera. Så könsstereotyp höflighet kan vara nedlåtande vid att markera social underordning. Oberoende av intention. Så vi snackar om ett paradox när vi snackar om alltså en mikroaggression förbindes, alltså associeras med
ofte med ett paradox som jag så vitt nämnde i förhåll till detta med formell diskriminering eller lov regulert diskriminering. För uformella subtila diskrimineringsmekanismer de faller utanför ramen eller radarn för formell antidiskrimineringspolitik om man inte är väldigt obs på denna formen för mekanismer i det juridiska systemet. Men väldigt ofta så lever dessa mekanismer sitt eget liv utanför loven, utanför diskrimineringsloven, utanför radaren. Men det är diskrimineringsloven vi kan ty till, vi kan appellera till om vi menar det foregår diskriminering. Så det är ofta ett paradox involverat här, det är att så länge man kan se att det ingen lovbrudd har funnit sted, loven är klar, det du har upplevt är ingen diskriminering, så kan diskrimineringsloven i sig fungera då paradoxalt nog till att legitimera den fortsättelsen av mikroaggression. Så det är en risiko om man inte är väldigt uppmärksam på dessa uformella mekanismer, så är det en risiko för att antidiskrimineringspolitik, den formella lovgivningen, kan bidra till att vidareföra eller bekräfta normer, uformella normer, snarare än att skapa reell utjämning. Så här har vi ett dilemma eller ett kanske paradox i någon tillfällen mellan formell antidiskrimineringspolitik och normkritik. För ut från principen om likebehandling så är det inte så enkelt att problematisera uformell favorisering som man ofta är vittne till i ansettelsesaker eller i tildelning av projektpengar, stipend. Alltså, opererar man utifrån ett strängt princip om likebehandling som utelukkar de uformella mekanismerna, så kan man inte problematisera uformell favorisering. Då är inte det per definition diskriminering. Men om man har en lov om kvotering som man har i Skandinavien, så vill då ofta den framstå som problematisk fordi den diskriminerar män och minoritet, alltså majoritetsbefolkning. Så om man kvoterar in minoriteter eller kvinnor så kan det framstå som diskriminering, som identitetspolitik, som urättfärdig identitetspolitik. Detta är en jag kan bara säga att vi här på Malmö universitet, eller när vi var Malmö högskola, det var 10 år sedan nu, jag blev anmäld för diskrimineringsombudsman, väldigt stolt över det, för att vi försökte skapa, försökte göra 4 platser av 40 tillgängliga för icke-svenskspråkiga personer, icke-nordisk språk och engelskspråkiga personer kan man säga. Mm. Och vi hade ett uppdrag då att få in mer personer från inte akademiska familjer. Och vi blev fällda. Ja, det är många intressanta exempel i svensk samfund på det. På hvordan kvotering har slått ut på en sån, i en sån paradoxal rättning. Så detta och det sista här punkten är också ett citat från Sara Ahmed sin bok om inkludering. Politik rättet mot kvinnor och minoritetsgrupper blir i ögonfallande så länge den uformella stötten till socialt privilegierade grupper inte är det.
Så med en formell lov, antidiskrimineringslov og et strengt prinsipp om likebehandling, så blir kvotering påfallende, det blir øynefallende, mens uformell diskriminering ikke legges merke til. Så den privilegieringen, den uformelle privilegieringen av de umarkerte menneskene kan da fortsette under dekke av loven. Så for å konkludere gjennomgangen, så vil jeg trekke fram dette åpenbare punktet om at mikroaggresjon fungerer sementerende av sosial ulikhet, som gjør at noen har større muligheter eller større potensial eller større sjans for å lykkes i samfunnet på arbeidsplassen enn andre. Og vi behøver mikroaggresjonsbegrepet for å kunne problematisere nettopp denne formen for undertrykkelse, som er en spesifikk form for undertrykkelse, slik jeg oppfatter det. Og det leder til denne konklusjonen da, som vil være min avslutning på altså, hva er problemet og hva kan vi gjøre. Altså, jeg oppfatter det sånn at det er nødvendig å problematisere det vi tar for gitt, det for gitt tagende, og problematisere normen snarere enn å inkludere minoriteter og kvinner i den gitte normative rammen. Og det er jo et argument som er velkjent i minoritetsforskning og i kjønnsforskning, men som kanskje ikke er så mye anvendt og diskutert i kretser der man jobber politisk med inkludering. For inkluderingspolitikk er typisk inkludering på gitte premisser. Inkludering i gitt normativt rammeverk. Så det er en oppfordring til å problematisere de normative tatt for gitte rammene snarere enn å inkludere i disse rammene. Det som følger etter dette er noen eksempler som jeg har funnet fra senere tid. Jeg vet ikke om vi skal fortsette med det, eller skal vi bare ta en diskusjon generelt?